Hej alla och välkomna till en ny video. Nu har inspelningarna av min nya skräckfilm Cancel dragit igång och vi är inne på dag nummer 3. Och jag löser magen eftersom jag inte tvättade händerna när jag åt tacos igår. Så jag tror att mina bajsbaciller från händerna satte sig i det här tortillabrödet, åkte ner i magen och det har resulterat i att jag fisit ungefär 70-80 gånger idag. Men jag är glad ändå. Rasmus är bakom kameran. Ja, hej, här är jag. Men Rasmus ska vara lite framför kameran också eftersom jag är inte med familjen här. Jag är ensam. För jag är din familj idag. Nej, men du får underhålla lite. Ja. Och då tar ju stolken över. Jag hittar ju honom vid bagageluckan på bilen när vi har kommit hit. Skitobehagligt, men i alla fall. Vi är på Bogesund och ska spela in, som sagt, bara Cancelled. Så ni ska få hänga med idag. Men nu är det jävligt kallt här, fast jag har dubbla jackor. Varför då? Kallt är det inte. Jo, jacka på jacka. Nej, det är så kallt är det inte. Och sen har jag massor olika solglasögon i hela fickorna. Vilka ska du ha då? Jag tycker inte ska ha dem du har nu. Men jag vill vara lite färgglad. Ja, men du ser ut som en fluga. Men vad var det nu då? Vad ser det som nu då om det inte var fluga? Också fluga. Jag ska ha mer briller. De där ska du ha. Blir de? Ja. Då kör vi de andra i fickan. Vad fan har du gjort med dina glasögon? De är ju sjukt sniga. Men där, kolla hur mycket kameran. Varför säger inte du någonting? Det där är så jävla typiskt dig. Alltså hade jag på riktigt ketchup i hela muschen, då hade du inte sagt någonting. Du är i alla fall en bro och säger till. Vadå? Kan du kolla? Chip! Är de raka där? Ja, nu är de raka. Är de raka? På riktigt? Mm. Vänta, får jag rätta till det lite? Uh-huh. Nu är de inte har chip! För er som minns har vi faktiskt haft spökjakt på Bogesunds slott. Och er som har varit här och känner så här, fan vad coolt, då kommer jag känna igen. Det kommer ni inte göra, för det kommer göra om helt och hållet. Och exteriören, det vill säga utsidan utav slottet, kommer vi inte använda överhuvudtaget. För jag tycker inte det passar den stämning jag vill ge i den här filmen. Utan jag tänker lite mer herrgård. Men i alla fall, här har man så här fiffiga lappar. Det här är jättebra för dig så att du inte kissar på dig. Mm. Att du kan hitta vart toaletten är faktiskt. Det är toan. Ja. Och den här har de också satt upp för dig. Ja. Så att du inte ska slå i huvudet när du går. Ja. Här har vi mask och kostym. Ja. Här har vi också för dig. Varning. Aj! Det var du som slog i huvudet. Din karma. Hej! Det är som att Jocke är och filmar sin film. Så får ni hänga med oss här lite istället. Vi har ju lite sämre kvalitet, för vad filmar vi med? Vad håller jag i? Telefonen. I telefonen, vi filmar ju med telefonen. Ja, Lena eller var inte spolat tydligen. Ni får hänga med oss lite här idag. Det blir kul. Får jag gå och spola? Du får också gå och spola. Finns det något roligare än att spola, va? Nej. Man önskar att man hade en dörr här istället. Nej, sluta! Du vill låsa! Men hallå, har ni kissat eller bajsat? Bajsat! Nej, ni har inte gjort någonting, va? Och då tror jag att ni inte ska vara här inne. Det luktar prutt! Här har vi förtydligat extra för Rasmus. Då har vi både en pil här, WC, och även en skylt. Men problemet var ju att den här stod lite snett igår. Så det är lite märken på dörren, så han försökte ju klösa sig in här när den var låst. För att Rasmus trodde att toan var här inne då. Problemet var också att jag misstolkade ju det där. Ja. Jag pissar ju här. Ja, det är ju färgen har ju släppt lite här. Ja, vet. Här har vi alla walkies och alla kanaler eftersom det är extremt många som jobbar här. Så man kan nå varandra väldigt snabbt. Det är som en telefon. Tja, hur är läget? Bra. Nej, men då kan man snabbt nå varandra och det är superviktigt eftersom allt måste gå superfort. Du har bara ett visst antal dagar att spela in filmen och du planerar liksom alla scener. Och försöker ta de scener som är i samma rum samtidigt för att spara tid. För varje dag du drar över så pratar vi hundratusentals kronor i extra kostnader. Därför är det viktigt att vara så effektiv som går. Sen händer det ju alltid saker man inte har räknat med. Den här bakom är produktionskontoret. Här har vi även en till skylt för Rasmus till toaletten. Här inne så käkar vi lunch.
sitter och jobbar och sen administrativt jobb. Där har vi Moa som sköter all projektering i Blåmössa. Och även Alex som då är producent för projektet ihop med mig och Paolo, men han är inte här. Men i alla fall, jag tänkte sätta mig ner och försöka förklara lite som jag gjorde med Feed vad filmen handlar om. Så att, är brillorna snea? Nej då. Jag byter dem här nu alltså. Nej, men de är skitbra. Jag litar inte på er alls. Ni vill bara att jag hela vloggen ska gå med snea brillor. Det här blir ju som en liten sagostund när man får berätta handlingen i filmen. Men man får vara försiktig så man inte avslöjar för mycket. Men jag inspirerades i alla fall när jag kom på idén till den här filmen från Spökjakt. Att jag alltid tänkt i huvudet, vad händer när man fantasin får skapa där man inte vill att det ska hända i en spökjakt. Liksom, man vill inte att liksom, LaxTon eller Jonna eller Daniel ska dö. Men hur fantasin får skapa hur ett hemsökt hus, hur man vill att det ska se ut. Så filmen handlar om Gone Ghosting då, som är ett paranormalt team och som har blivit cancelled för teamledaren Alex blir påkommen med att fejka saker utan att resten i gruppen visste det, och det blev läckt genom deras tidigare kameraman. Så för att glömma det här och sopa under mattan allt som har hänt, så besöker de en herrgård då som har en helt galen legend att alla som ens har vidrört den här platsen har dött. Och självklart när de besöker den här platsen så börjar det hända saker på riktigt. Och karaktärerna är ju då Alex som är teamleader och startade Gone Ghosting ihop med Lisa, och de har även tidigare haft en relation. Med tiden kom även mediumet Katta med i bilden och den paranormala utredaren Sandro, man kan säga att han är filmens LaxTon. Han mäter med vetenskap, med verktyg och sånt. Och den nya medlemmen då, Polly, som egentligen har gått med i teamet för att hon har förlorat sin tvillingbror i en olycka. Och hon känner skuld eftersom det var hon som körde bilen. Och sen deras nya kameraman, Fabian. Så det är storyn som handlar om dem som besöker den här platsen. Nej, men så jag tror, och det är lite djupare, och ni vet liksom jag gillar lite twister och grejer, så det kommer bli ett smörgåsbord utav skräck. Men vi ska kolla vidare lite här, vi ska se om vi kan gå in på set där, för man var lite försiktig när de spelar in så man inte stör. Men jag skulle gärna vilja visa er miljöerna, för det är helt fantastiska miljöer. Ja, innan vi går in på set här, jag vill ju egentligen visa ditt hår. Du har ju fått hår nu. Ja, du har gjort, du har gjort en hårtransplantation som mig. Ja. Så vi har ju hår då, ja. Det är ganska skönt. Inga flikar är det. Men vi vill ju till exempel, jag har en sån här galen idé för marknadsföring. Till exempel när ni sätter er och ser en film från Marvel, till exempel Spider-Man. Då vet ju ni att det handlar om Peter Parker. Han har en faster och farbror som heter Ben och Aunt May, va? Mm. Och han blir biten av en spindel, han blir mobbad av Flash i skolan och han blir kär i Mary Jane, det vet ju alla. Ja. Och de har köpt sig väldigt mycket när den som sätter sig i biostolen där, han behöver inte tänka så mycket för att man vet ungefär liksom premissen. Mm. Och det har du inte i en skräckfilm med nya karaktärer, utan du har bara en skräckfilm, max en speltid på 1:40, för sen blir det väldigt utdraget. Mm. Så vi har tänkt en helt galen idé med marknadsföringen, att skapa ett Instagram där ni kan följa Gone Ghostings väg fram till att filmen börjar. Rasmus har gjort lite små manus här vi ska göra till Instagram-sidan med skådespelarna. Så det blir kul att när ni, om ni följer den här, ni har länk i beskrivningen, det står i bild vad de heter på de olika kontorna. Så kan vi kommer börja posta, det finns ingenting än, men vi kommer posta hela vägen till biopremiären så ni kan följa resan och lära känna karaktärerna. Mm. När filmen börjar, då vet ni precis vad som har hänt om ni kollar in det här. Mm. Och det blir ett nytt innovativt sätt utav marknadsföring också. Jävligt smart. Men nu får du tillbaka de här. Tack så mycket. Vet ni vad vi ska göra nu? Vi ska sälja pappas kläder. Yay! Jag tänker, är han ändå iväg och filmar och så? Och han, men ni som har sett förra videon, ni har ju sett den. Vi rensade ju hans garderob. Och då tänker jag att nu får jag ta tag i skiten och liksom städa upp det här, sälja och sen bara, här har du dina pengar med dina kläder borta. Så slipper han liksom tänka på det.
Ni ser ju att färgfläcken är borta. Sen har vi ju hagen där som vi fixade. Och där med astronautkläderna. Och sen lite där. Så jag vet inte fan, alltså, den är inte direkt städad eller något sånt. Men vi har rensat i alla fall. Men du ska väl inte säljas? Du ska väl inte säljas, är du? Jo! Åh nej! Ja, nu har vi tejprullar på armen här, som armband. Jag vill att ni hjälper mig att bestämma pris på allting här. Vad ska vi sälja den här för? Vad? Hur mycket pengar? Ja, men hur mycket pengar? 1000 kronor. 8 kronor. 58 kronor. De här skorna, hur mycket ska vi sälja dem för? 50 kronor. 28 kronor, Filippin. Kan vara den billigaste Filippin ni hittar någonsin. 28 också. Då blir pappa glad. 58. Ja, då blir han glad. Nu kör vi. Nu kör vi. Snyggt. Ska du köpa den? Mm. Vill du ha dem på dig? Men du, jag undrar bara, ska du köpa den här kepsen eller inte? Inte. Inte, okej. Okay. Ska vi försöka hinna allt, men här har vi också... Den här skylten vill vi egentligen inte ha, för vi vill inte ha Rasmus på set. Så den har vi gömt lite här. Vincent, känner ni igen på skylten? Hej! Ja, dimman. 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 Men nu är du Alex. Ja, något helt annat. Paranormal utredare och teamleader för Gone Ghosting. Exakt. Med jakt på content. Ja. Ja, men alltså, vet du, jag försöker bara liksom absorbera så mycket från Jocke så att jag liksom lär mig den här skiten. Och vi ska ha kurser då, eller hur? Ja, Laxton kommer hit och ska ha en liten paranormal utredningskurs då. Efter det så kan ni allt om den andliga världen. Ja, men det är grymt. Så du tryckte att ha Vincent i huvudrollen som Alex, för jag vet hur duktig skådisen är och han kommer nå hur långt som helst. Men här är det väldigt viktigt att man är tyst. Vi får lämna dryck utanför, släng skräp. Och prata med små bokstäver. Så här är det lite mörkt just nu. Där. Nu har vi i alla fall lite ljus här inne, men här har vi massor teknik, det är ljud, det är massor monitorer som man kan se hela tiden alla scener. Här har vi filmens regissör som försöker smita, Oskar. Vill du bara vinka och säga hej? Förlåt. Jaha, där. Tjena. Bara säga hej. Kapa mig. Jag kapar dig. Tack, vad snällt. Jag ska prata med mig många mer gånger. Men nu är det annan producent. Han var kapad. Nej, men i alla fall här är... Helt har vi byggt upp allting. För det här är ju liksom ett rum vi hade spökjakt i Bogesund och jag känner typ inte ens igen mig. Så det här är helt uppbyggt för filmen. Även här inne. Som kommer vara Pollys sovrum i filmen. För de delar upp sig och sover på olika ställen och försöker dokumentera och uppleva saker. Så hon har en riktig mysig säng här. Nu är jag här. Ja, nu är du här. Ja, jag hittar hit. Det är jättemånga som inte vill att du ska vara här. Ja, men nu är jag här. De säger att det är jätteobehagligt runt sig. Ja. Som är värre än det paranormala liksom. De här känner ni igen. Och den här känner ni igen. Alltså en PMB eller REM-pod och EMF-mätare. Och då kanske ni undrar... Jaha, alltid spökjakt fake om det går att hålla på och manipulera med. Men det är film, det går att bygga om och det går att göra om. Vi har inte gjort några scener än när de här ska ge utslag. Men det kommer att lösa sig till dess. Vi har ingenjörer och folk som fixar. Så där känner jag mig jättetrygg med. Och sen har vi Stalkers dockor här vi har fått låna. Det är jättesnällt utav dig att du har lånat ut alla de här. Om det är ingen fara. Och Rasmus rullstol har vi. Ja, den är där. Ingen rullstol, en gungstol.
Ja, men det är nästan samma sak. Ja. Så här har vi spelat in de första scenerna. Så kommer vi röra oss runt. Vi kommer väl använda 10-15 rum här totalt. Så för att vara effektiva som sagt var så kör man de flesta scener som är i de här rummen samtidigt. Så när man spelar in en film så är det sällan i kronologisk ordning utan det hoppar ganska mycket. Viggo, jag har rensat alla de kläderna. Den är för liten. Men Estik, jag har rensat alla kläder här. Jag har rensat dina kläder och mina kläder. Nej, du var inte bebis när du hade den, men den är för liten. Jag har rensat dina kläder, jag har rensat mina kläder, jag har rensat Luna Bells och pappas. Den hade du när du var liten, ja. Men du behöver inte ta upp allting nu, jag har rensat det där. Ja, men det är dina gamla önskling. Jag har den innan baby. Du hade den när du var liten. Jag glömde ju säga att det står en säng i vardagsrummet och lite mer grejer. För vi håller ju på att renovera vårt sovrum. Så här ser det ut i vårt sovrum. Det renoveras. Va? Vad är det? Vem har bitit här? Åh nej, men Buffen kanske var lite sugen på korv. Han gillar ju korv. Han var lite hungrig kanske. Buffen bitit. Åh, men han var lite hungrig. Han kanske trodde det var riktig korv. Nu är det fotat och klart. Jag kom på att jag kan inte fota samtidigt som jag filmar, som att jag bara har en telefon. Men där har vi megahögen. Och jag tänker att jag slänger upp det medan videon är ute så att ni kan gå in nu och shoppa. Och så får vi se hur länge lagret räcker. Men tar det här slut så kan det bli så att jag springer in och hämtar mer saker i hans garderob. Det finns ju liksom lite till så att säga. Okej, ha det bra nu. Hojt, hojt. Och tack för mig och tack för barnen. Nu blir det kaos här. God natt. Här har vi satt en till skylt för toaletten åt dig. Ja. Det var så här jag hittat i set. Nej, det är scenografi. Och de sa att de inte vill ha dig där för att du har kommit flera gånger. Ja. Jag går in. Ja. Jag fortsätter gå till toan. För den här står ju vidöppen och det var kyla som bara öste in igår. Ja. Så den har vi satt här. Men det känns som att jag inte är välkommen alls. Jo. Men om du skulle lyckas komma ner här, så har vi en skylt som pekar upp i här. Sen har vi, den här är verkligen till för dig. Ja, där får inte jag gå in. Nej. Nej. Så den har vi satt där för dig. Ja. Och då har vi trymmat den här för att förstärka liksom. Det räcker inte stängd dörren. Det är kanske bättre att sätta den på den här dörren då, andra dörren. Precis. Och då var vi tvungna att förtydliga, eftersom stängd dörren inte hjälpte. Nej. Så var vi tvungna att skriva efter dig så att du vet att du ska stänga efter dig. Okay. Ja, för nu stänger jag innan jag gick ut. Precis, och det hjälper ju inte. Nej. För den blir öppen när du går igenom. Ja. Men här är ju klipphussan och det är ju det här som gör att vi kan göra film snabbare. Vi börjar klippa och redigera under tiden vi filmar. Sitter de nu och jobbar det? Jag vet inte om de sitter nu, för vi är fortfarande bara på tredje dagen. Men det är intankat allt material redan. Så här tankas det in scener. Det är från igår. Seansen. Ja! Jajamän. Precis. Den första dagen. Yes. Ska synkas här innan vi börjar klippa. Och jag sitter Will. Ser till att planeringen funkar. Tjena. Jag vet inte om man vet vad jag sa. You know Swedish? Lite. Lite. But about that much, I can say who more do you in lite. Yeah. Och han har jobbat med feta filmer. Har du sett Kurbin? Yeah. Sex Education, I heard. Yeah, that's fucking great. That's he's famous. Så han ser till att vi hinner i tid, lägger ihop alla scener, beräknar hur lång tid de tar, sätter ihop dem så att allt blir färdigt i tid. Superviktigt. De här stockarna gjorde vi på Jocke igår, som vi ska ha med i bloggen. Ja, men där är du. Nu kommer du med. Det var precis innan vi åkte till slottet, så
kvinnor ute i stockar då, som ska vara med. Ligger man så där nära så ser det ut att du skulle kunna vara lite rörd. Och det var ett vattenfall bakom. Nästan alla. Ja, hej. Läget? Det är bra, redo för utbildning. Ja. Lärare relaxan. Ja, men det blir kul att träffa skolspelarna här. Ja, de är taggade. Vad är det? De gillar ju sparkjakt också. Ja, det är bra. Ja, coolt. Ja, men vi går och träffa dem. Mm. Jag litar inte på honom där, han står och kramar någon snöboll och håller på. Den där kommer han kasta på mig. Ja. Nej, ja, jag visste att jag visste. Ja. Ja, och så springer han iväg som ett barn. I alla fall, jag tänkte avsluta och gå tillbaka till inspelningen. Nu har inga händer för att det är så kallt och självklart börjar det snöa igen. Men i alla fall, jag kan tänka mig att en del undrar. När kommer filmen? Jag vet inte, men jag hoppas redan i år. Och så fort jag vet när filmen kommer, då säger jag det till er. Men nu säger jag hej då. Hoppas ni tyckte det var intressant att hänga med en dag på jobbet. Och sen ska vi gå och stripa Rasmus. Ha det bra alla!